Nämen tjenare Splay Gaming, detta är den nya bästa vän, Våffelknugen. Och nu undrar ni säkert vad det är för någon himla tönt, och då svarar jag METALLSPADE! Nej, men innan vi börjar snacka om vad jag kommer att tillföra Splay Gaming så hade jag tänkt att berätta lite grann om gameplay som ni ser på er skärm. Detta är nämligen ett Titanfall gameplay, ni vet, det nya spel som släpps den 11 mars. Och jag är så pumpad för det här spelet. Det levde verkligen, verkligen upp till alla mina förväntningar när jag provade betan. Jag vet att det var liksom begränsande saker i det här spelet i betan. Det var bara två banor och några få vapen, så det är ju inte fulla spelet. Men alltså, jag vet att det här spelet kommer att bli bra. Så ni som inte har tänkt köpa det, tänk om, prova att köpa det. Gillar du Call of Duty till exempel, eller du kanske gillar Battlefield, så kanske det här är någonting för dig. Fast-faced first person shooter game, vilket jag älskar. Och det är verkligen fast-faced. Och det är bara ett sånt nice spel efter att bara ha spelat beten. Så jag tycker verkligen att du ska köpa det här. Men i alla fall, mitt namn är då Våffelknugen, som redan sagt. Och jag går under namnet Våffelknugen XD här på YouTube. Och varför just XD, kanske du undrar. Jo, det är nämligen så här att jag är sponsrad av Disney XD. Det är bara det att de inte riktigt vet om det. Nej, men jag är inte sponsrad av Disney XD, utan det bara blev ett XD på slutet av mitt originalnamn i och med mitt kanalbyte, för att kunna få den här chansen att gå med i Splay Gaming, vilket är väldigt stort för mig. Men nu kanske du undrar, vad ska du tillföra Splay Gaming som är något extra? För det finns redan väldigt, väldigt mycket duktigt folk här på Splay Gaming som gör jättebra videos. Och vad ska jag då kunna göra för att toppa det här? Jo, jag kommer att försöka spela de här senaste spelen, de senaste FPS-spelen och även de här senaste andra spelen, och kanske någon random spel som ni vill se. För att på min kanal så kör jag mycket, mycket FPS-spel. Det är mycket Call of Duty och det kommer att bli mycket Titanfall när det släpps. Men jag kör också väldigt, väldigt mycket andra spel på min kanal. Och när jag väl kör andra spel så brukar jag gilla att klippa väldigt mycket, någon sorts funny moments och sådär. Men nu kanske du också tänker, det finns ju redan en massa personer på Splay Gaming som gör de här senaste spelen, och de spelar olika spel som indie-spel och allt sånt där, vad det nu än finns på Splay Gaming. Men vad kommer du att göra som är extra? Jo, jag kommer ju då som sagt att ta de här spelen, de här kanske Titanfall eller vilket spel som helst, och jag kommer lägga ner min själ i dem. Det är det som kommer att vara det extra, det kommer att bli spelen plus mig. Men nu kanske du undrar, vem är då du? Vad ska du göra för att få mig att titta på dina videos? Varför skulle jag ens vilja titta på dig, Våffel? Jo, jag skulle säga att jag är Norrlands störaste gamer. Alltså, förutom gaming så brukar mina videos kunna handla om allt ifrån nakna brudar till stora jätteigelkottar som kör parkour på falukorvar medans gurkor antastar dem. Nej, men ni ser där, min hjärna är lite vrickad. Och det tycker jag kan göra videorna lite roliga ibland, för att de kan vara väldigt, väldigt random. Och det tror jag nog är min styrka på YouTube, att vara lite random, vara lite knasig. Så tycker du om liksom de här konstiga videorna, roliga videos, och ja, jag skulle också säga att jag är ganska bra på FPS-spel, så det kan ju bli ganska bra gameplays ibland också. Så tycker du om roliga videos och bra gameplays, så tror jag nog att vi kommer att kunna fungera ganska bra ihop. Men annars så skulle vi kunna ta lite mer kanske ointressant information från denna norrländska galna gamer. Det är faktiskt så att jag har hållit på med YouTube i ungefär ett år nu, och jag tycker fortfarande att det är precis lika roligt med YouTube som när jag började. Det är så roligt att göra videos och sånt. Men ja, annars då, jag fyller snart 18 år faktiskt om en månad ungefär. Jag fyller år den 3 april, lite mer än en månad. Och då kommer mitt liv att förändras. Jag kommer att ta mig ut dit i världen och ta alla med storm. Nej, det kommer väl inte förändras så mycket när jag blir 18 år, men det är väl kul. Annars då? Jo, jag har 30 slak och 10 tjejer i Indien. Nej, okej. Men nu tycker jag nog att jag uppehåller er nog länge med mitt eget snack. Det känns faktiskt lite egoistiskt att sitta och prata om sig själv i en hel video, det måste jag säga. Men i alla fall, jag skulle bara vilja säga tack för att ni har kollat på den här rollcallen. Hoppas att ni finner mig intressant, att ni vill fortsätta följa mig här på Splay Gaming. Och om det nu är så att du inte har fått noga mig nu, så kan du också gå in och kika på min kanal. För jag har ju som redan sagt en egen kanal, den kommer garanterat att finnas i description. Så det är bara att göra det. Men annars får ni gärna likea den här videon för att stödja mig och Splay Gaming. Och om ni är nya på den här Splay Gaming kanalen så tycker jag att du ska dra en prenumeration också, för att det kommer mycket awesome shit på den här kanalen.
Men annars så var nog det här allt för mig, Våffelknugen. Jag hoppas att vi syns i en snar framtid, både här på Splay Gaming och på min egen kanal. Annars får ni ha det så himla bra, och vi syns som sagt i kommande videos. Goodbye, hörni.